En dag när det är lite mulet ute och solen inte skiner hoppar lilla Anna rep. Oj vad hon hoppar, upp och ner. Hon är riktigt bra på att hoppa rep. Långa farbrorn kommer klivande över skogen. Det är han som visslar. Hej Anna, säger han när han får se henne. Hej, långa farbrorn, pustar Anna. Det är lite jobbigt att hoppa hopprep. Vad gör du? Jag hoppar hopprep. Det vill jag också göra, säger långa farbrorn. Men jag har inget hopprep. Du får låna mitt hopprep, säger Anna och ger honom det. Det är för kort, säger långa farbrorn. Jag måste ha ett långt rep. Ja, du måste nog ha ett längre rep, säger Anna. Vänta, jag ska skaffa ett långt rep. Långa farbrorn får syn på klädsträcket. Titta, klädsträcket är långt, mycket längre än ditt hopprep. Då hoppar vi, säger Anna och börjar hoppa. Långa farbrorn tycker att han är duktig. Titta på mig, titta när jag hoppar, säger han. När långa farbrorn hoppar börjar marken att skaka och Annas hus hoppar och träden börjar luta och människorna långt bort blir rädda och gömmer sig. De tror att hela marken lever. De tror att det är jordbävning. Vad bra du hoppar, säger Anna. Ja, säger långa farbrorn. Nej, nu leker vi något annat, säger Anna. Vi säger att du måste göra precis som jag gör. Kom så kryper vi. Anna och långa farbrorn kryper över gården, ut på Annas väg, förbi soffstenen, förbi blommorna, förbi smultronen. Långa farbrorn får ont i knäna. Nu får du följa mig, säger han till Anna. Kom så springer vi. Så springer de iväg. Anna kröp bäst, men långa farbrorn sprang bäst. Han tar så långa steg och Anna så korta. Långa farbrorn springer många mil när lilla Anna bara hinner en liten bit. Vänta på mig. Vänta på mig, ropar Anna. Hinner du inte med? Jag kommer. Såg att jag sprang baklänges? Vad ska vi göra nu? Vi sätter oss och vilar, säger Anna som är lite trött. Vi sätter oss under trädet där. Här är så fint, alldeles tyst och lugnt. Vad var det? Frågar Anna. Det var bara en vind som ven, svarar långa farbrorn. Vad var det? Det var bara åskan som mullrade långt borta. Vad var det? Det var bara bilar på vägen långt borta. Vad var det? Det var bara en orkester som tränar sig att spela. Vad var det? Det var bara en motorsåg som fäller träd. Vad var det? Titta, det är bara den där ekorren,
det, viskar Anna. Det är vindens sus i trädtopparna. Vad var det? Fågelkvitter. Titta, en bofink var det. Vad var det? Det var den här som föll. En kotte. Nu hörs inga mera ljud. Hör, så tyst och stilla det är. Hela skogen andas lugn och ro. Hjälp! Oj, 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 oj! Skriker långa farbror. Det killar och bits. Myror i strumpan och myror i rumpan. Det sticks, det nyps, det bits. Kom, Anna. Stackars långa farbror som suttit i en myrstack. Han springer så fort han kan. Anna springer efter. Långa farbror tar ett skutt och då flyger trolleritithålet ur hans ficka. Långa farbror springer mot sjön. När han kommer till bryggan springer han rakt ut. Han hoppar rakt ut i vattnet. Anna hinner inte med. Vänta på mig! Vänta på mig! Ropar hon. Titta! Här har långa farbror tappat sitt trolleritigt hål. Undrar var han tog vägen? Han badar med kläderna på. Jag hittade ditt trolleritigt hål, säger Anna. Tack snälla Anna,